jag var så här nära att börja sjunga här nyss. En gammal hit från 80-talet. Jag ska inte sjunga den just jo, nu. Gör det, men gör det. Roy och Roger har en mack ihop. Ja! Där sitter ni. Fortsätt med. Alltså. Nej, men det var ju så. Det är ju några år sedan, Jan och Anders. Ja, eller hur? Ja. Som Roy och Roger visades på tv. 86. Oh. 31 år sedan. Och hur många avsnitt var det? Det var 6 avsnitt totalt i tv. Jag var bara tvungen att kolla, för det känns som att den gick om och om igen, att det var liksom åtminstone 30 avsnitt, men det är 6 avsnitt. Jag har visserligen gått i repris många gånger, men det var bara 6 originalavsnitt. Mm. Så ska vi titta på en liten snutt ur hur det såg ut när det begav sig? Oj då, ja, gärna. Ja, vad är det? Har du en vit Opel borta hos dig? Nej. Var är den då? Jag vet inte, jag. Ja, men det måste ju vara här någonstans. Där står en grå här utanför. Om du tvättar den hårt kanske den blir vit. Ja, här hade vi det ur själva föreställningen så det blir rätt här. Men ni ser ju lika, Roy Roger ser ju lika liksom unga ut som på 80-talet. Och det var väldigt snällt. Så. Tack så jättemycket. Som nu är med i en teater alltså? Ja, precis. Det har blivit en scenföreställning som vi satt upp på Lånesbergsteatern i Göteborg. Förra året, för att vår teater Lånesberg fyllde 100 år. Och för att fira den så satte vi upp Macken som i sin tur fyllde 30 år. Hur var det då? Att gå på de här karaktärerna igen? Ja, det var helt absurt. För att man tänkte ju att det här är ju 30 år gammalt manus. Och Claes sa att vi ändrar ingenting. För han sa att den författaren som skrev det manus för 30 år sedan, han finns inte längre. Så att vi ska inte röra i någonting som var väldigt bra. Och han hade helt rätt. Det var väldigt roligt att göra den här uppsättningen och det har funkat sanslöst bra. Alltså. Man kan ju säga också att det finns ingen föreställning som har varit så lätt att repa in. Trots att vi aldrig har spelat det här på scen. Vi gjorde det bara för tv. Sen har vi haft med Roy och Roger på scen och kört vissa låtar. Men aldrig dialoger eller sketcher och så har vi någonsin spelat live. Men det finns ingen föreställning som varit så lätt att bara... Varför det då? Ja, karaktär, alla hade... Allting var ju klart. Satt i ryggmärgen, karaktärer och även repliker. Även vi hade sagt replikerna på 30 år så läste vi manus en gång sen så satt allt. Men vad är det som utmärker då Roy och Roger? Om Roy och Roger hade suttit här på riktigt nu, hur hade snacket dem emellan gått? Ja, det är väldigt roligt. Vad är fuktigt? Vad säger du, Roger? Ja, vad goda lussekatter där ute i fiket. Ja, men du tyckte det var väldigt dåligt med soffran. Ja, den kunde gått satt lite mer gult i. Men ni har inte blivit trötta på de där karaktärerna? Eller? De är som kära. Som inte, nej. Nej, jag vet inte. Det roliga med dem är att vi har upptäckt att de lever ett eget liv. Aha. Och det är väldigt intressant. Och det kanske är en liten del av framgången. Att de, hur lever de sitt eget liv? Ja, alltså, det ibland blir karaktärer så att de blir så levande även för en själv. Och vi upptäckte väl det efter ett tag när vi hade gjort den här inspelningen att det fanns någonting i de här figurerna som var lite spännande. Så att när vi ibland blev intervjuade som Roy och Roger så upptäckte vi att herregud, det fanns det sidor som vi inte hade pratat om tillsammans. Mm. Och ett brödraskap som var väldigt nära. Men Jan Anders, ni har ju alltid tyckt om att lyfta upp tidstypiska ämnen och kommentarer. Så vi lever ju en helt annan tid idag än vad vi gjorde på 80-talet. Märks det i föreställningen? Ja, det är som sagt det är väldigt stor skillnad nu och då. Liksom, mobiltelefoner och allt fanns ju inte då. Vi har ju inte med något sånt i föreställningen, utan när det ringer på macken då har vi den gamla bakelit. Ja, visst och sånt. Va. Men folket, eller publiken, de tycks köpa det här med hull och hår. Va. Det är som en singalong föreställning. Folk sitter med och sjunger med i låtarna och med och allt. Och kan manus. De vill ha det här på det gamla viset. Är du med på Facebook, Roger? Det funkar ju inte. Ja. Ja, skulle Roy och Roger finnas på Instagram och Facebook? Inte Roy. Han skulle aldrig vara med. Men Roger, han är ju lite mer så här klurig. Roger kan nog sitta och greja lite. Facebooka. Han Facebookar, ja. Men Roger skulle aldrig göra det. Nej. Nej, men vi upptäckte en gång att det fanns ett liv med det här. Det var det, i en intervju så var... Då säger eller frågar, vad har du för intressen? Ja, vad hade vi för intressen, sa jag till Roger då. Jag vet att du stod nere vid Åa där och slängde i en sån här flaskpost. Vad var det för något som du... Vad stod det på lappen i flaskposten? Vad stod det på den? Nej, det var inget. Jo, men du kan säga det. Vad stod det på lappen? Jag vill ha en hund.
Det var alltså inte manuslagt, utan det kom bara. Och då förstod jag att det var fint att ha de här två. Men det kanske har funnits lite ilska också om ni hade ändrat för mycket, eller hur? Gjort Roy Roger helt 2017-2018. Up to date. Ja, det hade inte känts riktigt bra. Även om man kanske lätt hade gått i den fällan och skulle gjort lite modernisering av det hela. Men nej, Claes sa att nej, vi ska göra precis så som det var. Och det tyckte vi också, det var helt rätt. Ja, det var så vi marknadsförde föreställningen, att det här är macken i original. Ingenting är ändrat. Så att då får man komma och se, då vet man exakt vad man får. Men om vi tittar på publiken då, är det vi som upplevde det på 80-talet eller kommer det många som aldrig någonsin var med just då? Nu kan man ju se macken ändå förstås. Ja, vi lever det är väl blandat. Tider. Det är väl blandat, men det är klart att många av de äldre, de som var med på 86 och ja, de som är äldre som sagt, de känner ju igen sig. Men sen har de tagit med sig sina barn och släppt in och även barnbarn och sådär. Så att det är ett väldigt brett spann på publiken. Så att... Vilken låt blir det störst allsång kring? Oj, det är väl, om man ska ha husvagn är väl en... Man ska ha husvagn. Ja, det är nog den som är störst... Allsång. Ja, och brål efter. Ja, ja det... country. Den ja, just det. Per Fritzell väldigt bra. Truck Driving Song. Ja. Ja, den sjunger han. Vi kan inte sjunga det. Vi är så dåliga på det. Men Gott att leva då? Ja, Gott att leva. Den var ju inte med i tv-serien, nej, utan den var med i filmen. Men vi avslutar ändå hela föreställningen med att vi sjunger Mackens signaturen som vi heller aldrig sjöng. Utan det var ju andra artister som sjöng Mackenlåten i sin tappning. Vi var ju alltså före Så mycket bättre. Mm. Fick jag sagt det? Ja, det fick jag sagt. Det är i den kanalen, ja. Så att det var ju alltså artister som sjöng, det var ju sex olika artister som sjöng samma låt, men utefter deras förutsättningar så att säga. Men sen kommer då Gott att leva som allra sista låt, och det är det ju nästan sån här magisk stämning, det är nästan religiöst. Folk står upp och sjunger det ska vara gott att leva. Så det blir liksom allsång. Hur inleder ni den när ni får med folk? Nej, men bara, vi bara börjar sjunga och sen så folk står upp och bara och så fyller alla i och det är helt fantastiskt alltså. Ja, nej, det... Och nu tar ni supersuccén från Göteborg, Lorensbergsteatern, 100 föreställningar till Stockholm, Cirkus. Vi ska spela nu här i Göteborg i vinter en stund först. Sen kommer vi upp till Cirkus efter påsk, 11 april, och kör igång och spelar där. Så att... Då får ni komma. Ja, då får vi komma. Men efter det då? Blir det fler filmer till exempel? Nej, det blir väl inte just nu i alla fall. Nej. Vi har ingenting som ligger i pipelinen. Utan nu är det Macken som vi kör 2018 här igen. Det var så roligt. Det var så fantastiskt roligt. Så att det enda som har kommit till i föreställningen, det är ju Knut som har på något sätt tagit ut en liten extra sväng av sin karaktär som vi kallar för trumdåren. Och det är så roligt så att jag... Ja, det är farligt. För att ni var här. Det ska vara gott att leva, säger vi bara. Ja, så tack. Att, ja.